Ångermanland år 1869. Sverige är drabbat av missväxt och svält. På kyrkbacken står 9-åriga Hanna. Familjen är så fattig att hon ska ropas ut på fattigauktion. Den här lilla flickan som säljs på fattigauktionen, hon bestämmer sig redan då för att hon ska arbeta sig upp ur den här förfärliga fattigdomen. Och det gör hon steg för steg och blir en av Sveriges rikaste kvinnor. Med 2 tomma händer kommer den lilla flickan att göra en osannolik resa. Hanna är först med mycket av det som vi ser omkring oss idag. Det var hon som kom på allt det som vi idag tar för självklart. Det här är berättelsen om Hanna Lindmark. Vi befinner oss i slutet av 1800-talet och den lilla bortauktionerade flickan har blivit en vuxen kvinna och fått arbete som både piga och hushållerska. Hon har lärt sig att ta hand om hushåll och har blivit väldigt duktig på att laga mat. Hanna är 38 år och snart ska hennes resa mot ett nytt liv börja. Hanna växer upp i ett frikyrkohem på den tiden när det var straffbart att fira gudstjänst utanför stadskyrkan. Och Hanna vill helst av allt bli missionär. Hon går en kort utbildning men hennes pengar räcker inte fullt ut. Så att hon bestämmer sig för att då måste hon satsa på någonting som hon verkligen kan. Det är då hon bestämmer sig för att hon ska yrkesmässigt på egen hand börja laga mat. Hon arbetar i Sundsvall som hushållerska hos en ensamstående kvinnlig fotograf, Adele Kindlund. Samma fotograf som också tar den första bilden som finns av henne. Adele ger Hanna ett råd. Eget arbete gör att en kvinna kan råda över sitt eget liv. Det är visdomsord som Hanna kommer att ta fasta på när hon reser till Östersund år 1899 för att ta över driften av K-Fums matservering. Hanna känner att det är nu eller aldrig för hennes del. Hon är trött på att stå och arbeta i andras kök. Det har hon gjort ända sedan hon var barn. Vid den här tiden så är det också fullt möjligt för en kvinna att starta eget och bli egen företagare. Hon har en bra affärsidé, tycker hon. Hon är beredd att arbeta hårt. Hon sätter igång, helt enkelt. Hanna får serveringen i Östersund att gå bra. Hon erbjuder också unga, kristna, ogifta flickor utbildning mot betalning. På så sätt får de lära sig allt om hushållning, matlagning och gudstro. Hon öppnar också en restaurang i samband med skolan. På serveringen i Östersund är änkemannen Axel och hans 3 barn stamgäster. Tycke uppstår och efter bara ett år gifter de sig. De flyttar till Norrköping eftersom det år 1906 ska hållas en stor konst- och industriutställning där som öppnar nya möjligheter. Norrköping verkar vara helt rätt plats för deras stora planer. Hanna döper den nystartade skolan i Norrköping efter kronprinsessan Margareta. Den första Margareta-skolan är grundad och uppbyggnaden av hennes imperium har börjat. Hannas affärsidé, den står på 4 ben. För det första så ska hon utbilda unga kristna flickor i matlagning. För det andra så ska den här goda husmanskosten som lagas i Hannas kök, den ska säljas varje dag dagsfärsk i butik. Så hon är alltså först med takeaway.
För det tredje så vill hon starta en restaurang. Det fanns gott om restauranger vid den här tiden. Men det nya med Hannas restaurang är att den ska välkomna en rökfri, spritfri publik. Det är det tredje. Och så det fjärde, hon vill öppna också en festvåning. Så hon är alltså först också med catering. Han är alltså först med det som vi i den här branschen idag ser som fullständigt naturligt. En som kommer ihåg restaurangen i Norrköping är Birgitta Ekman. Om jag inte missminner mig så var det en liten halvtrappa upp där. Och det var jämt mycket folk. De hade bråviksströmming på tisdagarna, kom jag. Så vi på måndagarna och på tisdagarna åt vi på där. På lunchen var det. Och jag kommer ihåg hon som var expedierad där. Det var lite äldre tant, tyckte man, i förhållande till mig. Eller då, min ålder. Och så att hon hade Margareta fläta. Det var modernt på den tiden. Kommer du ihåg något speciellt ni åt ofta? Det var näströmmingen som de var så berömda för. Skolan, matserveringen, butiken och cateringverksamheten i Norrköping blir en succé. Kristna flickor står på kö för att komma in på skolan. Ensamma herrar kommer för att äta på serveringen. Här kan man också köpa kåldolmar, strömminglådor och sillbullar och ta med hem. De som sköter sig under utbildningen lovas jobb och gästerna uppskattar den nyktra miljön. Festvåningarna används till begravningar och festligheter. Hanna drivs under hela sitt yrkesliv av sin kristna tro. Hon ville ju helst av allt bli missionär. Nu arbetar hon på ett annat sätt. Hon erbjuder till exempel unga kristna flickor utbildning så att de kan lämna hemmen och stå på egna ben. Och hon har högre vyer än så. Hon vill sammanföra statskyrkan och frikyrkan. Det tycker vi idag är naturligt, men på Hannas tid var det nytt. Det går bra för Hanna och Axel som nu båda arbetar i företaget. Axel har slutat sitt gamla jobb och tagit över ekonomin i Hannas växande imperium som hon sköter med fast hand. Skolorna etableras runt om i landet. I Norrköping finns fortfarande matlagningsutbildningar. De har nu fått ett uppdrag. Att tillaga Hannas berömda strömmingslåda efter originalreceptet. Vi håller på med en strömminglåda. Det är ett jättegammalt recept som är från början av 1900-talet. Här håller jag på och rensar strömmingen. Medan Lukas står och saltar och klipper bort strömmingens ryggfenor. Sofia står och lägger i en ansjovisbit och sen rullar ihop strömmingen. Sen lägger i den här, tar på ströbröd och sen lite ansjovisbad. Hanna är en bra chef, hon är en god ledare och hon vet vad hon vill. Hon driver personalen hårt, hon anses ha hårda nypor. Men hon tar också hand om personalen väl. Och de som hon verkligen tycker lyckas, de lovar hon också att de kanske i en framtid till och med ska få överta en Margareta-skola. Hon är också skicklig på att plöja ner sina stora inkomster i fast egendom. Det är inte vilka egendomar som helst. Hanna kan nu köpa slott för pengarna hon tjänat på sitt växande imperium. 1922 köper Hanna Steninge slott. Där startar de ett jordbruk för att få Margareta-skolorna självförsörjande med bra råvaror. De köper också slottet Mauritsberg vid Bråviken för att ha som sommarställe. Hannas drivkraft avtar inte med åren. 71 år gammal vill hon fortsätta att expandera. Steninge säljs efter ett par år för att få kapital för att öppna det som ska bli juvelen i imperiet. Det moderna Citypalatset i Stockholm. Ett exklusivt nybyggt hus med den bästa adressen i stan. För
Förutom Margareta-skolans vanliga koncept startar Hanna här också hotellverksamhet. Det var gott. Ja, men jag tyckte ändå att det var gott. Jag tycker det ska vara lite salt. Jag tyckte det var gott. Mm, det tyckte jag med. Det är coolt att de har hittat receptet och sen att vi får äran att laga det. Att ett recept kan hålla sig i så länge. Mm. Det var gott. Godare än vad man trodde. Oj, oj, oj. Där ska den se ut, ja. Nu börjar jag känna igen det. Mm. Mm. Den känner jag igen. Jättegod. Toppen. Den där särskilda sältan som ska vara. Den var verkligen god. Jättegott. Axel dör 1935. Men Hanna slår inte av på takten. 80 år gammal öppnar hon fler skolor. Men till sist tar även tiden slut för henne. Hon går bort 1941. Hon lämnar efter sig en välskött och väl fungerande rörelse med god lönsamhet. Ett riktigt imperium. Det hade blivit ett fint slut på en framgångssaga om det inte vore för det som händer med Hannas livsverk efter att hon själv är borta. Hanna misslyckas med en enda sak och det är att säkra tronföljden i sitt imperium. Hon ville ju helst av allt bli missionär och när det inte går så vill hon att missionen ska få hennes stora förmögenhet. Hon testamenterar den till 4 missionssällskap, statskyrkans och 3 frikyrkors. De föreståndarinnor som trodde att de skulle få överta och ärva, de får alltså inte det. Den direktör som så småningom får högsta makten, han ska visa sig vara både inkompetent och ohederlig. Margareta-skolan går under genom en kombination av maktmissbruk, vanskötsel och ren förskingring. Hanna slipper uppleva detta. Det inträffar 20 år efter hennes död att hennes livsverk faller samman. 1977 stängs den sista Margareta-skolan och företaget likvideras. Men även om slutet för Margareta-skolorna blev tragisk kan ingen ta ifrån Hanna hennes fantastiska bedrift och hennes livsverk. Från bortauktionerad flicka till grundare av ett mat- och skolimperium och ägare av egna slott. Man kan inte låta bli att gripas av Hannas livsöde, tycker jag. Ända från den lilla flickan som står där på kyrkbacken och bestämmer sig för att hon ska minsann på något sätt ta sig ur den här hemska fattigdomen som hon och hennes syskon har hamnat i. Hanna skickar ett sånt viktigt budskap, tycker jag, om att man ska tro på sig själv, man ska lita till sin egen förmåga, man ska arbeta hårt och man ska gå in för det man verkligen kan. Det är ett budskap som senare tiders kvinnor kan ha stor glädje av att ta till sig.